det är gnaga dåliga som man ryser här uppe. Oj, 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 vad tonar ut under ögonen. Här sticker vi iväg då. Vem är samma till vägen? Frode på isen som skickar iväg korona på ledningen. Den bilden var. Roten har stått på så härliga bilder. Det är långt sväng upp i Saltkurvan. Frågan är vem som kommer upp på andra platsen. Nej, de är väl samlat hela gängen med där bakom. Fortfarande Johan Frode i ledningen. Så jagas han av en lite långt där kan den tappa den från Fredrik. Och så på andra platsen har vi ställt 328 ifrån Billingen-Lyran. Det är Anders Karlsson. Men det är fortfarande Frode då i hans appmajestet. Och det är så precis under tippar ute på den här morgonen. Och så har han målat ner det första. Jackberg med lådan och han rattar Volvo nu. Sen har vi en som bryter det. Tack nummer 325 på portörssidan. Oskar Karlsson. Det är 126 för Fiskal, det är Jolhull och 5.